Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Och Partner 54. Söndagen 6 oktober så drabbar Karlstad BK och Karlstad United samman i det andra fotbollsderbyt i Division 1 norra den här säsongen. Det blir på sätt och vis en match om vilket lag som är bäst i stan eftersom mötet i våras slutade oavgjort. Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Tingvalla här. Vi är på väg in i hösten och det är återigen dags för ett Karlstad derby division 1 norra och två gäster har jag här då, det är Karlstad United vi pratar om. David Eklund, tränare, välkommen. Tack så mycket. Goven Haidar, lirare, välkommen. Tack så mycket. Vi börjar med dig David. Våras här, det var 3 500 i princip här och det var jätteskönt och, att fotbollen lever. Mm. Ja, det var fantastiskt, det var jättekul att det kom så mycket folk. Jag vet när vi satt här i våras så frågade mig hur många jag trodde skulle komma och drog jag till med 3000 och det var kanske ett önsketänkande. Men det slog in. Det var jätteroligt att det kom så mycket folk och en underhållande match även om vi såklart hade velat ta alla 3 poäng. Ja, det var jämnt där. Ja, det var det. Jag tyckte att KBK inledde den matchen bättre än oss. Sen tog vi över i andra halvlek och så kvitterade de i 94 tror jag det. Efter ett inkast där vi går bort oss lite grann. Men det var nog underhållning. Vad säger du sen då? Jag har haft mycket skador här i vår sommar. Ja, det har varit en period som varit ganska tuff för oss, så är det. Vi hade ju någon slutet på våren där så gick vi väl på 13-14 utspelare tror jag i tillgänglighet. Och då hade vi tufft även resultatmässigt. Nu tycker jag börjar ordna upp sig lite grann här på senhösten så det ser lite bättre ut. Mm, Goven Haidar kommer in här under sommaren här också, Degerfors, Norge. Ja, du är ju känd i Karlstad-fotbollen här. Hur har det varit tiden här sedan du kom tillbaka? Mycket bra. Jag trivs fantastiskt bra i United och jag har fått glädjen tillbaka och så har jag haft mycket hjälp av Davo också på fotbollsplanen. Och det känns som att jag börjar producera också. Så jag har kommit in i ett poängsteam just nu, så det känns bra. Mm, ja, du har ju varit i Norge här och lirat för och Degerfors här. När du kommer hit och trampar lite Karlstadmark igen, vilka skillnader känner du? Nej, det är väl, det var högre tempo i Degerfors och tuffare träningar i Norge med tanke på att det är lite annorlunda fotboll, men mentaliteten är väl detsamma i United så som de andra lagen. Alla vill vinna och det ser man på träningarna också. Mm, David, du har ju varit med några år här med United här och ni har utvecklats mer och mer. Ett riktigt stabilt i vårt lag nu får man säga. Ja, men det är vi ju ändå. Jag tycker att vi blev 3 förra året och vi kan ju fortfarande bli 3 också. Det skiljer inte så många poäng upp dit. Det är lite längre till kvalplatsen tyvärr. Vi hade ju hoppats på mer i år. Så är det ju. Men det har inte riktigt blivit det. Men jag tycker ändå att vi har visat upp en stabilitet som du säger. Över säsongen. Vi ligger ändå där uppe trots att vi har haft lite bekymmer. Men vi behöver bli ännu bättre på ganska mycket om vi ska ta nästa steg. Det är ju några spelare som får slita väldigt ont under den här säsongen och spela mycket matcher och ha tuffa roller. Ni har inte kunnat rulla på hela truppen direkt? Det har varit lite både och. Dels har vi haft en period sagt, med väldigt få spelare. Då blir det stort slitage på dem. Även med andra matcher som ska in där med DM och Svenska Cupen och sånt där. Men sen har det också varit perioder där vi har fått byta alldeles för mycket. Fått för mycket ändringar mellan matcherna. Match efter match. Så att det har blivit vi har kanske inte riktigt haft den grundstabiliteten hela tiden heller. Men jag tycker att de spelare som har gjort det väldigt bra. Har du känt det när du kom in, Goven, att det har varit skador och det har varit spelare som varit borta så att ni har fått tugga på färre spelare? Jo, men ja, det stämmer. Det har jag känt av väl direkt när jag kom. Det var några som inte var med och tränade och det var liksom tufft att få ihop det med ett helt gäng liksom. Och det är klart det påverkar under matchernas gång om man vill byta och så vidare. Men nu i slutet så har det sett mycket bättre ut. Det känns som alla är tillgängliga just nu. KBK här nu då på söndag klockan 3. Vad tänker du då? Nej, jag var i KBK förra året och hjälpte till dem och ta upp dem till division 1. Och nu är jag i United och ska se till att sänka dem istället.
Men spelarna i KBK, några du vet att ni ska hålla ögonen på så där, eller vad tänker du? Alltså, vi kommer ju ha spelet, så det spelar ingen roll vem man ska ha koll på. Vi kommer styra matchen, och det såg ut så under vårsäsongen också, eller vårmatchen. Så det är väl deras kontringar vi ska se upp med. Annars tror jag de ska se upp med vårt spel istället. Vad säger du om motståndet här då på söndag klockan 3, David? Det är ju ett väldigt kompetent division 1-lag vi möter. Jag tycker att de har varit väldigt bra i sin stabilitet egentligen, pratar stabilitet mycket, men det är viktigt. De är starka defensivt, de är välorganiserade. Sen har de ju några spetsspelare framåt som är riktigt duktiga. Precis som Gomes säger så får vi se upp med dem, framförallt i kontringsspelet. Men det kommer bli en spännande match. Nu lägger du upp något speciellt en sån här vecka när det är en sån här lite större match, eller alla matcher är ju stora, men det här blir ju kanske bäst i stan här nu då. Det är ju sista mötet under året. Ja, så är det så. Nej, alltså, det tar man med sig in i vintern. Det är både och. Det är både och det där med hur vi lägger upp, alltså, vi har en rutin hur vi jobbar ut efter under året, hur vi lägger upp matcher, hur vi tränar och så vidare, och den kommer vi, strukturen kommer vi följa givetvis, för annars så tror jag att om man bryter isär en enstaka match så är risken att man gör den till någonting mycket större än vad den är. Det är 3 poäng på att stå på spel om vi tänker tabellen. Så det är klart att det blir speciellt, men jag tror inte att vi behöver trigga upp spelarna på något sätt för den. Utan det handlar om att hitta vår rutin, göra det vi ska. Jobba med de bitarna vi behöver jobba med inför söndag så att vi är fullt förberedda när vi kliver ut här. Och då kommer vi tackla matchen på det sättet. Det är ett derby, det är fantastiskt, förhoppningsvis mycket folk igen. Så det ska bara bli roligt. Spelarna går ju upp och ner i form under ett år. Är det några som... Som du tror att Karlstad Bollklubb kommer att få se upp med extra här på söndag? Det känns ju som många av de spelarna som vi haft borta en del under året är på väg in i bra form. Ta Bidos Jonakir som exempel. Han har gjort 3 mål på 3 matcher nu. Han var skadad i stort sett hela våren. Goven har kommit in och visar fin form. Jag har väl hittills faktiskt nästan gjort poäng i varje match han har spelat nästan. Och det är fler spelare som är på väg framåt. Det drar ju med sig hela laget också. Och vi hade ju en ganska viktig seger mot Vasalund i helgen. När vi vänder 0-2 underläge och ett 3-2 underläge på stopptid sen till seger. Och det tror jag vi kommer att ha nytta av. Mm. Vad säger du då, Goven? Du kommer att vara en av dem som kanske ska dyrka upp det här KBK-laget. Är det några fler som du känner att du synkar med där? Ja, jag håller med David där. Bilos har sett väldigt bra ut under de här senaste matcherna. Sen fick vi tillbaka en viktig kugge igår på matchen, och Jonas Olsson i backlinjen är jätteviktig också. Sen har vi bröderna i mitten som styr väldigt mycket av spelet som vi vill spela, och vi där framme får göra det vi är bra på, göra poängen. Och det är väl jag, Backa och Bilos är väl hetast just nu när det gäller poängen. Sen Timmy är med där, Erik Nilsson är också farlig, så vi har väldigt många. Det är inte bara en och två. Matchbild? Jag tror matchbilden blir vad båda lagen väljer att göra den till. Alltså, jag tror att det är 2 lag som har en viss respekt för varandra. Vi spelar lite olika fotboll. Tittar vi på vår matchen så hade vi ganska mycket boll. Tyckte inte vi skapade någonting i första halvlek egentligen, medan de kontrade på oss. I andra så tar vi över matchbilden lite mer, trycker ner dem lite. Och det är så våra matcher brukar se ut, att vi brukar ha en hel del boll. Sen är det, har jag också sagt i många år, det är inte så att ha bollen i sig är inte så relevant. Det handlar om vad vi gör med den när vi har den. Men jag tror att det är 2 lag som kommer vilja driva på matchen ändå. Så kommer det nog smälla lite också. Håller du med? Jag håller med. Goven Haidar, David Ekelund, Karlstad United. Stort lycka till på helgen. Tack så mycket. Och till er andra, vi är snart tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Och Partner 54. Tillbaka på Tingvalla IP här. Stor match här på söndag klockan 3 mellan Karlstad BK och Karlstad United. Och vi har Karlstad BK på plats. Viktor Edvardsson, välkommen. Tack så mycket. Hasse Prytz, välkommen. Tackar. Ja, Hasse, våras här 3 500 personer på den matchen i Karlstad. Här ett derby mellan 2 lag i samma serie. Wow, säger jag. Ja, fantastiskt kul och ny upplevelse för oss som kommer lite utifrån. Men ett jäkla drag var det och en kul match tror jag vi bjöd på också. Tycker du, Viktor, får spela, trodde du att när du kom till Karlstad att du skulle få spela en match med 3 500? Nej, jag har inte känt intresset från publiken förra året exempel. Så det är såklart
3 500, det var ganska trevligt. Mm, och ni kom igång och började vinna sen, Hasse, ni fick ihop, skruva ihop detta. Mm. Andra halvan av våren och uppstarten på hösten har ju varit jättebra för oss. Sen har det gått lite grus i de senaste omgångarna och vi får jobba på för att komma på vinnarspåret igen. Mm, det är ju en lång serie och jag har pratat med dig lite grann. Ni är ju nykomlingar så att det gäller att vara uthållig. Ja, men så är det. Det är inte bara att ha en hög högsta nivå och en hög lägsta nivå, utan det gäller att ha det över tid också. Och det ställer den inför nya utmaningar och jag hoppas att vi orkar en dryg månad till här. Mm, Viktor, vad säger du där om laget under hösten och så? Har ni känt att det är en ny division och det blir ett större påslag varje match? Eller? Nej, alltså vi vet ju hur bra vi är i det här laget och som han säger att vi måste bli bättre på att ha en bra högsta nivå över längre tid. Inte ha de här upp och dalarna hela tiden, även på träning. Men allt kan hända ju, alltså hela tiden. Du spelar ju ändå fotboll liksom. Vad säger du om din egen säsong så här långt då? Nej, godkänd. Inget mer än så. Men för du är ju även du med och avgör matcher, du är med och spelar fram och du har en liten fri roll. Jo, det har jag. Jag trivs med den rollen såklart. Samtidigt som jag vet vad min bästa position är egentligen, men det är han som bestämmer och jag spelar det han säger. Vart är din bästa position då? Som nummer 9. Som nummer 9 och det är Van Basten-klassen. Vad säger du där? Van Basten-klass, ja, det uppfanns ju för många år sedan. Han spelade nummer 9. Milan spelade mot IFK Göteborg och gjorde han 4 i någon match där. Och jag tror till och med att Göteborgs-Posten ändrade sitt betygssystem från 5-gradig skala till 6-gradig. Där 5-gradig, 5-man var världsklass och 6-an var Van Basten-klass. Så Viktor är ju inte riktigt där den gode Marco var en gång, men det är inte så långt ifrån kanske. Nej. Men allvarligt talat, vi kan alltid dividera om hur vi ska formera ett lag och vad spelare har sina bästa positioner. Vem vet, kanske min bästa position kanske inte är att vara huvudtränare, men nu är det så. Och vi är taggade inför söndagen här och oavsett var Victor ska spela så kommer han vara viktig för oss. Vad säger du det här? Division 1 norra här, ni är ju med och det är 15 poäng kvar att spela om 4 efter, men ni har lite bättre målskillnad. Ni kunde ha tagit det här och knappa in här. Och, mm. Nej, det är klart det har varit trevligt om vi knappar in lite och närmar oss de som ligger för och Umeå i synnerhet då. Men, i slutändan, vi kan bara påverka det vi själva ska göra, så fullt fokus på vår prestation så kommer det där andra att ge sig, tror jag. Mm. Men lagen är lite ojämnt över säsong, det blir ju så. Ja, men det är klart. Alla lag i den här serien tycker jag är bra. Och det gäller att inte blicka framåt hela tiden, utan ta en match i taget. Och jag tror vi har emellanåt flygit framåt hela tiden och tänkt på nästa, när exempel vi har flera tillfällen kunde ha varit en poäng ifrån, men förlorat eller tappat poäng. Så att det gäller att ta den matchen som är istället för att blicka framåt hela tiden. Den här matchen som är till söndagen här då, klockan 3, Karlstad United, vad tänker du när du hör det namnet? Nej, det är derby såklart och det finns inget annat för oss än att vinna, gå ut och vinna den matchen och visa vilka som är bäst i denna stan, och det kommer vi göra. United som lag då? Jag skiter fullständigt i dem, jag ska vara helt ärlig. Jag tänker på det vi ska göra och det under denna veckan och sen på söndag så kommer de få det jobbigt. Hasse? Ja, och det är bra tycker jag att Viktor fokuserar på vad han och vad vi ska göra. Såklart har vi koll på våra motståndare, Karlstad United, som alla andra när vi ska spela mot dem. Men det är också jätteviktigt att vi inte fastnar i vad våra motståndare ska göra, utan att vi fullt fokus på vår egen prestation, så därför känns det tryggt att Viktor är sugen på att prestera själv. Kan det bli så ibland under en sån här lång säsong när det är lite, man går upp ett steg i division att... Jag tror det är rent allmänt, oavsett om du går upp ett steg i seriesystemet eller inte, eller om det är Allsvenskan eller Division 1, så är det jäkla mycket fokus på motståndaren. Och det är väl jättebra. I en perfekt värld hade vi hunnit med att göra mycket mer av allt vi gör. Och vi skulle vilja scouta våra motståndare ännu mer och vi skulle träna på det vi ska göra ännu mer. Men i slutändan så får vi ta hand om vår egen prestation. Och självklart, vi förhåller oss till motståndaren, gör vi varje vecka. Men jag är noga med att det inte spiller över och blir
bara motståndet vi fokuserar på. Matchbild på söndag här? Ja, de kan väl säkert äga boll, det vill de göra, det är de duktiga på. Jag tror det är viktigt att vi sitter ihop och håller ihop och att vi, när vi väl anfaller, går 100% för att vilja in i straffområdet och in och hitta målet. Viktor, matchbild? Nej, jag går på det våran tränare säger såklart. Det är han som bestämmer och vi ska göra det han säger. Det är bara så enkelt. Det är bara vinst som gäller. För oss, ja. Mm. Viktor Evarsson, Hans Prytz, Karlstad BK. Stort tack för att ni tog er tid. Tack så mycket. Tackar. Och till er andra, ni följer väl oss på sociala medier. Facebook, Instagram. Vi finns även på glimt.tv, en playfunktion som jag sagt tidigare. Fredag kväll, ni har varit ute på stan. Då kan ni se på morgonen dagen efter innan Melodikrysset. På kvällen, efter Idol kanske. Glimt.tv. Play. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Och Partner 54.